Hej! Hej! Jag skulle vilja veta, vilka tycker du är fördelar med att publicera sig open access? Jag tycker ju att tryckta publikationer som man använde sig tidigare av funkar ju jättebra i bibliotek. Men när man lägger ut sina saker på nätet så passar väl publikationerna bra var som helst. Och därför är det ganska konstigt om man bara måste gå till biblioteket för att titta på datorn. Och då är det bättre att man kan titta på datorn var som helst i världen. Yeah. Så att, det är nu därför jag använder mig av Open Access. Tack så mycket.